Har då medierna därmed banat väg för Sverigedemokraterna? Ja, alltså medierna i symbios med rikspolitikerna har banat iväg för att det integrationspolitiska misslyckandet, inte på basis av bara det faktum att invandrarna är utanför, utan faktum är att staten, statsmakten, länge har kört ett svartepetterspel med kommunerna. Den frågeställningen har aldrig belysts. Alltså, återigen, flyktingpengen som staten betalar till kommunerna vid kommunplacering har varit 18 månader. Och varenda politiker vet att efter 18 månader har kanske bara en tiondel eller en tjugondel av de här flyktingarna självförsörjning. Niklas, du sitter på en ledarsida. Skriver ni om det här? Ja, det tycker jag absolut. Vi har också en debattsida i DN som inte är helt okänd, DN Debatt. Och det är ju där finns det också en intressant problematik. Ska man låta såna här rörelser som Sverigedemokraterna komma till tals, att få en sån plattform? Va? Men är inte problemet just det här som vi pratar om sen 80-talet, den diskussion man hade då, att man skulle inte ta av locket? Man kallar det till och med för locket. Och då så att säga, har det blivit en tryckkokare av detta problem som vi i medierna då har varit fina nog att hålla fingrarna ifrån. Missriktad välvilja som jag tycker, alltid har sett. Absolut, i den mån det finns sådana reflexer så är det naturligtvis helt fel. Självklart ska man berätta sanningen, men det är ju också så att det finns myter om detta. Jag menar, Sverigedemokraterna själva älskar ju det här att det är ungefär som med vargarna vi talade om innan, att Naturvårdsverket har planterat in dem i Norrbotten. Alltså, många människor uppfattar det som en centralmaktens konspiration också mot dem, det här att Sverige ska bli multikulturellt och välfärden har tagits ifrån oss och så. Och det spelar Sverigedemokraterna. Känner du på Dagens Nyheter till exempel att ni tillräckligt mycket har observerat, analyserat vad jag skulle vilja kalla för de sociala bomberna som är apterade i de här områdena? Finns ett stående svar på alla sådana frågor? Självklart, ja, men har vi inte gjort det. Nog. Men har du direkt dåligt samvete i det här fallet? För det här är ändå en viktig fråga. Ja, när det gäller ledande... Den här frågan vi sitter här för att diskutera. När det gäller ledande debattsidan har jag inte direkt dåligt samvete, men självklart kan det alltid bli bättre. Problematiken är inte bara en fråga om han har belyst det eller ej, utan om man tar en person som då Göran, alltså Ingvar Repols kollega som jag nämnde då, Göran Holm då i Vellinge, så har han då haft precis samma inställning som du nämnde, som du läste upp som det citatet. Och hans invändning, alltså det vill säga inte fler flyktingar, inga flyktingar till Vellinge kommun därför att vi kan inte försörja dem. Men det har då beskrivits som att kommunen har ställt sig utanför flyktingmottagandet. Det har då beskrivits i rasisttermer av rasism och invandrarfientlighet. Medan de facto, om man har hört sig för med Göran Holm, så har han inte tagit upp deras hudfärg. Utan det faktum att kommunen, alltså, han har sagt att min kommun, jag tänker inte låta min kommun bedras av staten och sitta med svarte petter. Antingen ger ni oss rätten att sätta socialbidragsnivå och försörjningsmöjligheter, eller så tar vi inte emot. Det finns ett grundläggande problem här, och det gäller de flesta länder i Västeuropa och även i Amerika numera, att det har varit en väldigt stor invandring från andra kulturer i de västeuropeiska länderna. Och att detta på olika sätt skapar ett problem, det är ju alldeles självklart att det gör det. Och de politiska partierna och journalisterna har inte uppmärksammat det här. Mycket av rädsla för att just få en stämpel i pannan som invandrarfientliga, vilket då är någon slags högerfascistoid stämpel. Och då gör detta, då började först vaktmästare Bert Karlsson på sin tid att ta upp de här sakerna och fick upp till 14% eller 10%, helt enkelt för att folk är oroliga i folkdjupen för att det här inte ska kunna lösas. Och så kommer Sverigedemokraterna igen. Har du hört en enda nationell politiker säga i Sverige att det är självklart att det skapar problem att sammanföra människor från olika... Nej, jag menar att det är det som är fel. Men vanliga människor förstår ju att detta är ett problem. Om vi tar det här tillbaka, rasister, om vi tar det här tillbaka till journalisterna och det, så att säga, det professionella jobb som ska göras. Mm. Är det inte just journalisternas jobb, jag vänder mig till dig egentligen Thomas, att försöka hålla känslorna isär från förnuft? Ja, men vi kan konstatera att människor är rädda för vargen och människor är rädda för främmande personer och rädda för det okända. Men journalisterna är ju inte en absolut spegel av vad människor känner. Det är ni ju rädd själv för att få en rasiststämpel på sig. Aftonbladet är det. Alla är ju detta. Och därför måste man gå väldigt, väldigt försiktigt. Det är väldigt svårt att beskriva det här utan att få den stämpeln på sig. Jag tar ett exempel. Inför valet 91 så publicerade på DN Debatt då en debattartikel om Ny demokrati som anses ha varit deras mediala genombrott som gjorde att de sen kom in i riksdagen.
Och det fick vi fick DN väldigt mycket kritik för. På den tiden. Han hävdade samma sak. Jo, precis. Och den problematiken kommer ju uppstå inför valet 2010 naturligtvis med Sverigedemokraterna om de ligger på 2-4% och högre. Va? Och då kommer vi med all sannolikhet att publicera en debattartikel av Sverigedemokraterna. Det tror jag är mycket, mycket troligt. Därför att om man ser på exemplet Ny demokrati, genom att släppa fram detta, genom att de kom in i riksdagen, de fick vädra denna oro, de fick pröva sina lösningar som inte var några lösningar, så dog ju hela fenomenet ut. Vi hade 10 år nästan utan främlingsfientliga partier. Och de andra partierna tog över en del av deras parti. Vi fick en demokratisk process. Jag tycker den här, det finns en idé om att en slags självgod idé bland journalistiken, i journalistiken, och som alltså en slags omvänd självgodhet är att om vi ger dem publicitet så kommer de att få popularitet. Så behöver det inte alls vara. Jag är inte alls imponerad av den här Jimmy Åkesson. Jag tycker han är en otroligt medioker debattör, taskig så att säga, föring vad gäller förmåga att plocka upp bollar, förlorar debatter. Till och med när motståndare som till exempel Erik Ullenhag i debatten kommer med felaktiga fakta om deras bakgrund har inte förmåga att bemöta detta. Till skillnad då från till exempel Ian Wachtmeister som är en väldigt skicklig retoriker, kanske en av de skickligaste retorikerna i riksdagen under sin period faktiskt. Och Bert Karlsson som har en förmåga att någon slags jävlaran amma och dra åt helvete förmåga som lyste igenom. Och det är ingen slump tror jag att alltså, just när jag pratar om FI och feministisk initiativ, de fick massivt med medial exponering. Och det kanske tvärtom ledde till att det fällde dem. Så att vi har någon slags idé om att på locket att om de får komma fram så får de röst. Inte alls givet. Okej, Rickard Slätt som är för detta chefredaktör på tidningen Expo, han säger att det är klart att man ska ta debatten, det är inte det det handlar om, men journalisterna är för dåligt pålästa. Om man tittade på Jimmy Åkesson hos Adaktusson, då kunde ju Jimmy Åkesson förneka att han fick pengar från National i valet 98, trots att han har fått det. Och han får inget mothugg av Adaktusson. Hur stor betydelse har det här att vi kanske inte är tillräckligt bra på att ta den här, sköta debatten helt enkelt? Ja, det, i den mån vi är otillräckligt pålästa, vilket det händer dagligen att vi är. Det kan man säga så, som Niklas nu, så att vi kan alltid vara mycket bättre än vad vi är. Det är utomordentligt viktigt när vi möter alla människor att vi är ordentligt pålästa. Men och där är det stora där brister, och det kan vara en katastrof när det gäller just ett sånt här parti. Ja. Men blir det sämre av den här, som vi har pratat om, sammanblandning mellan förnuft och känsla? Är det, blir vi mindre vassa, blir vi mindre duktiga? Nej, det tror jag inte vi blir. Inte mindre vassa. Snarare tvärtom måste man ju inspireras till en extra noggrann påläsning i ett sånt här fall, tycker jag. Jag tycker att problemet är inte om journalisterna är pålästa eller ej. Det finns ett sånt problem och intervjuare ska vara pålästa. Det intressanta är att Sverigedemokraternas debattmotståndare inte är pålästa. De utgår ifrån, så som till exempel med debatten med Mona Sahlin eller med Folkpartiets Erik Ullenhag, att det räcker med att de själva är goda och står för det goda och fina. Och att det räcker. Och att det räcker att bemöta när de... När man till och med... Kommunpolitiker nu ska ju utbildas i att debattera med... Hur gör man för att debattera med Sverigedemokraterna? När de var små, när de verkligen var yviga och om de var rasister eller vad de nu var för någonting. Men nu är det för sent. Nu är de, sitter de ju snart i riksdagen. Men den naturliga frågan nu det blir ju, är journalisterna bättre, får de bättre svar av Sverigedemokraterna än vad de andra politiska motståndarna blir? Är journalisterna bättre på att få ut information? Nu förstår jag inte riktigt frågan. Ja, är journalisterna bättre på att ställa frågor och därmed få bättre svar än vad motdebattörerna i politiken är? Ja, det, generellt sett så borde vi ju vara det eftersom vi har det som jobb varje dag. Men tycker du det? Jag vet inte, jag tycker inte att man ska behandla Sverigedemokraterna på annat sätt än andra partier. Jag tror att felet vi har gjort under 10 års tid det är att tiga ihjäl dem. Därmed har vi gjort dem en stor tjänst. De har blivit stora och nu när de är stora, oj vad ska vi ta oss till? Jo, nu måste vi debattera med dem. Varför gjorde vi inte det för 10 år sedan? Alltså, jag förstår då hade debatten varit mycket enklare. Då hade de förmodligen inte kommit in i alla dessa fullmäktige. Jag förstår inte att man betraktar dem här som så kolossalt särlingar för att i ett internationellt perspektiv idag så har de här stämningarna, som jag inte betraktar som rasistiska alls egentligen, men som ganska osofistikerade, för att uttrycka det på det sättet, har alltså mellan 3 och upp till 15-16%
Le Pen, vad fick han i presidentvalet för? Han kom ju tvåa. Kan man kalla det för 15 förra gången, men 11 den här gången. Ja, men kan man kalla det för extremistisk? När man, det kan man väl kalla. En sjättedel av alla väljare. Ja, men det kan man väl likväl kalla. Jag vill minnas att Nationalsocialistiska Arbetarpartiet fick på 34% och då var det extremistiskt. Ur vems synvinkel är det med extremistiska? Ur din socialdemokratiska synvinkel? Nej, inte alls. Ur Le Pens fall är det väl tydligt. Han har extrema åsikter. Men vem är medelproportional när man säger att någon är extrem? Mänskliga fri- och rättigheter åt alla människors lika värde är väl en alldeles utmärkt benchmark på att mäta extremism. Om folk förnekar människors lika värde så kan man väl kalla dem för extremist. Obeaktat hur många procent av befolkningen de har bakom. Anders, vad tror du? Alltså, tror du att det finns sådana strömningar i alla politiska partier som det finns? Nej, inte politiska, i alla länder, säger jag. Ja, men vad tror du det beror på att de politiska partierna i Sverige har varit så rädda för att debattera med Sverige? Det finns en konformitet i Sverige överhuvudtaget inom industrivärlden, inom åsiktsvärlden och på alla olika sätt. Men det som kom fram i valstugereportaget till exempel, ja. Tror inte att det är orsaken till att de här etablerade partierna inte vågar ta debatten med Sverigedemokraterna? Nej. Därför att de vet att det finns strömningar som är livsfarliga. Ja, absolut. Men det vet ju alla som har privatliv, och då har vi ju alla att man kan höra de mest fantastiska saker om både judar och andra människor överhuvudtaget. Som aldrig skulle komma fram till offentligheten. Men varför skriver vi inte om det i tidningarna? Och kvinnor även. Nu ska Niklas säga om det. Vi pekade ändå Dagens Nyheter. Det pekade ju för 7-8 år sedan ut 62 nazister. Vad fick det för effekt? Det var ju också en demonisering. Det var inte bara DN, vill jag. Det får ju vara måtta på självspäkningen också. Alltså om Sverigedemokraterna har 2,6% i mätningarna. Och vi jämför detta med läget i Frankrike, Danmark, Norge, många andra länder. Så är det ju väldigt lite. Alltså... Och det säger ju någonting om Sverige. Alltså, vi har ju haft en väldigt stor invandring. Vi har stora problem med integrationen. Så jag håller inte riktigt med om det här att locket har lagts på, att det skulle ha gjort dem jättestora, därför att 2,6% är väldigt lite. Det kan betyda, Niklas, det som Lennart antydde här, att de här stämningarna som alla skulle finnas i Sverigedemokraterna, de kan finnas i de andra partierna också naturligtvis. Men hålls på flyglarna där och får inte komma upp i partitoppen och bland dem. Och hur är det bland journalister? Finns de här stämningarna bland journalister? Vad tror du, Niklas, hade hänt om vi hade tagit debatten, eller alla partierna hade tagit debatten och de hade släppts in i tv-studios för 10 år? Men debatten har ju pågått, alltså debatten har ju i olika vågor pågått sedan Ny demokrati kom fram och ännu tidigare också. Och vi som jobbar inom medier, vi sitter ju varenda dag och tar debatten med läsare som ringer in, vi skriver om det. Alltså, det verkar bara vara Mona Sahlin som är liksom tagen med överraskning i den här diskussionen. Det är så här att om man tar Kvällsöppet nu, som sa jag säger, att för 30 år sedan hade vi inte släppt in dem. Jo tack, men vi minns ju flera Kvällsöppet-program där det fanns både folk från Förbundet Kommunister, KFMLR och andra. Och de tog man ju debatten med, och de blev ju marginalpartier. Så att jag tror att det är en poäng. Och det var för övrigt ingen slump att, apropå det som vi inledde med, alltså att Kvällsöppet faktiskt släppte in vänsterextremister, men säger nu att vi hade aldrig släppt in Sverigedemokraterna. Mina herrar, jag får tacka er för mycket. Det är redan slut, det borde du veta. Precis hur långt 27 minuter är. Det är så här långt. Det här var Åsiktsmaskinen. Tack för oss och från oss till er. Glöm inte bort att det är aldrig för sent att skaffa sig en egen åsikt. Och den blir inte sämre av att man står för den. Tack.